och välkomna till en ny video. I dagens video så ska vi packa till mitt ridläger. För er som har sett min julklappsvideo vet ju att jag fick det här kortet i julklapp. Och i kortet så står det: god jul önskar mamma och pappa till vår hästtjej. Ett litet jullovsläger på ridskolan 2-4 januari. Övernattning, dressyr, hoppning och teori. Ryttarmärke 1-4. Ha så kul, vi älskar dig. Och alltså så är det här ett kort ridläger med 2 övernattningar och 3 dagars ridning. Och det ska bli så roligt. Men när jag ska, eller om jag ska åka till det så måste jag ha med mig lite grejer. Så idag ska vi packa lite grejer till mitt ridläger. Innan vi börjar packa till mitt ridläger så ska vi unboxa det här paketet från systrarna Elfstrand. För att jag älskar systrarna Elfstrands YouTube-kanal. Jag tycker att den är så himla bra. Och faktum är att jag kollade och följde den redan innan jag själv började med YouTube. Och ja, jag tycker bara att de är så bra förebilder. Så jag länkar deras YouTube-kanal här nere i beskrivningen så får alla gå in och följa den. Men i alla fall, de har ju gjort en ny kollektion nu då, med ridbyxor, och de hörde av sig till mig och frågade om de kunde skicka hem några till mig, och jag sa självklart ja. Så varför vi ska unboxa det här innan vi börjar packa till ridläget är för att jag tänker att de här ridbyxorna kan jag packa med till mitt ridläger. Så vi öppnar. Som ni ser här så har jag redan öppnat packningen. Men det är för att jag har redan tjuvtestat ett par. För att kunna utvärdera lite mer hur de var att rida i den här videon. Men jag har fått hem 2 par ridbyxor. Ett par vita, ett par rosa. Och det är de rosa jag redan har tjuvtestat. Men om vi börjar med dem. Just det, det finns också i marinblått och brunt. Så ja, det finns lite mer alternativ än bara rosa och vita. Men om vi börjar med de vita. Det här är verkligen så bra att jag fick hem ett par vita. För att jag behövde ett par nya tävlingsbyxor. För mina andra tävlingsbyxor är på gränsen till för små. Så det här var perfekt. Men de ser i alla fall ut så här. Lite silkespapper. Och här är ju då deras logga. Det är på de här ridbyxorna är en vit hästsko. Och ja, de ser ut så här. På knäna så är det så här silikongrip som gör att man får väldigt bra fäste med liksom bena vid sadeln. Och ja, skitsnygga, jättebra. Så ett par vita och sen så de här rosa som jag redan har tjuvtestat lite grann. Ser ut, ja, egentligen är den typ likadana förutom att den här har en silvrig hästsko här. Den har också silikongrip på knäna. Och grippet är väldigt, väldigt bra. Och de här ridbyxorna är också väldigt, inte så höga, men höga i midjan. Och det tycker jag själv är väldigt skönt och både snyggt och skönt. Så de är höga i midjan och väldigt sköna. Men jag har ju tjuvtestat de här då. Och jag filmade också när jag testade dem. Så om jag kommer lägga in den filmen här så får ni se hur det gick att rida i dem. Nu så har jag kommit till stallet för att testa de här rosa ridbyxorna. Och innan vi testar dem så tänkte jag visa hur de ser ut nu. Och om ni hör något konstigt som låter i bakgrunden så är det för att någon häst dricker. Och ja, så här ser i alla fall ridbyxorna ut. De är väldigt höga i midjan som är väldigt skönt. Och sen så är det en väldigt stor och mjuk mudd här som gör att de ja, blir mjuka och inte så, alltså man får ingen skav eller sånt där. Och det är väldigt bra. Sen så har de knappar här som gör att de ser ut lite mer som vanliga ridbyxor. Och för er som inte vet, det här är ju då ridleggings så de är väldigt stretchiga och så. Men som sagt, att man har de här knapparna gör att det ser ut lite mer som vanliga ridbyxor. Sen så har de den här hästskon här. Och den är väldigt snygg. Det är så här silver. Och det gör att det bryter av lite från allt det här rosa. Sen så har den väldigt många fickor. Och då har den först 2 fickor här fram. Man kanske kan lägga hästgodis typ eller något. Och sen så här är en mobilficka. Och det är väldigt bra för man vet aldrig vart man
ska lägga mobilen när man rider. Så då är det jättebra att ha en mobilficka här. Sen på här bak så ser det ut så här. Det är ingen grepp här vid rumpan. Men sen så börjar det med grepp här vid låren. Och går typ ner hit till knävecket. Så ja, jag tror att man kommer få väldigt bra grepp med de här ridbyxorna i alla fall. Och sen så här vid slutet på ridtightsen, eller vad man ska säga, så är det liksom sån här mudd. Och det är inte cardboardband, och det är väldigt bra. För om man har cardboardband, då blir det lätt att det knölar genom skon, ridstöveln eller käpsen eller vad det nu är man har på fötterna. Men det är väldigt bra och skönt här nere i alla fall. Så det gillar jag. Men de här ridbyxorna har jag valt att matcha till ett par svarta skor, och sen ska jag ha svarta chaps till. Sen så har jag en typ marinmörkblå tröja från PS of Sweden. Sen så har jag en typ militärgrön väst, och jag vet inte riktigt vart den kommer ifrån. Sen så har jag en hjälm från Jackson med så här rosa glitter på. Och sen så ska jag ha ett schabrak från PS of Sweden som också är så här militärgrönt med ett par rosa stigbyglar. Och jag ger två stora tummar upp. Sen så är de ju väldigt bekväma och sköna, eftersom det egentligen är ridleggings men ser lite mer ut som ridbyxor. Och eftersom det är ridlägg eller typ ridtight, så är de ju väldigt stretchiga, och det är ju väldigt, väldigt skönt. Men om ni ska köpa de här och fundera lite över storlekarna, så jag kör de här bara i vuxenstorlek. Men jag själv har storlek XXX small, alltså XXX small. Och det är den minsta storleken de har, tror jag. Och de sitter ju bra på mig. De är lite för stora. Men jag menar, jag kan fortfarande ha dem. Och när jag köper vanliga ridbyxor på typ kanske Hawks, då köper jag i storlek 150. Och de sitter som en smäck på mig. Men jag kan tänka mig, eftersom de här är lite stora, så kan jag tänka mig om ni har typ 152 storlek i vanliga byxor, då kommer de här sitta jättebra på er. Men ja, som sagt, de var lite stora på mig, men jag kan fortfarande ha dem, för det var inte så att det märks direkt. Okej, men nu då. Nu sätter vi igång att packa inför mitt läger. Nu ska vi då börja packa till mitt ridläger, och jag kommer packa i en sån här IKEA-kasse. Och jag kommer inte behöva packa så liksom jättemycket. För att för det första så är läget typ bara i 3 dagar. Så det är inte jättelänge. Och sen så har jag ju ett skåp i stallet. Där alla mina, eller ganska mycket av mina ridgrejer ligger. Typ så här ridskor, chaps, väst och hjälm och ryktgrejer och allt vad det är. Och grejen är att det här ridläget är på min ridskola, så jag har ju liksom skåpet där, vilket är ganska skönt, för då slipper jag packa med mig så mycket. Men det första jag ska packa med mig är det tråkiga: lakan och en handduk. Så vi lägger ner det i IKEA-kassan. Så har vi lite smått och gott, eller vad man ska säga. Så det är först ett par sockor, för det kan ju vara kallt. Sen så pannband.
Sen så har vi ett par nya ridhandskar, lite strumpor, en topp, lite trosor och en undertröja. Så det packar jag också ner här. Sen så har vi här en pyjamas och den är så långärmad. För att det kan ju vara kallt, man vet ju aldrig. Och sen så har jag ett linne, en så här stickad mjukiströja och ett par mjukis Adidas byxor som jag tänker att jag kan ha när vi liksom inte rider. För alltså vi kommer ju rida mycket men kanske inte hela tiden. Så det ska jag också packa ner. Sen så har jag två så här ridoutfits som jag tänkte ha. Och då är det först den här typ svarta outfiten och det här schabraket har varit hemma på ett fett. Så det är därför det ligger här hemma. Och då är det först ett par svartrutiga ridbyxor. Sen så är det en så här marinblå klubbtröja som det står så här Mariefreds ridklubb på. Så en mörkblå klubbtröja. Och sen så är det ett svart overpolo schabrak som jag ska ha med mig. Och det tänkte jag är så här en outfit. Oj, oj, oj. Ja, alltså jag skulle aldrig kunna få jobb i en klädaffär. Alltså jag vet ju hur himla dåligt. Men vi packar ner där sen. Och sen så har vi en till outfit. Och då är, det här är den som jag visade när jag red med de rosa ridbyxorna. Men det är i alla fall en tröja som jag tänkte ha alltså under typ. Så en svart helt vanlig tröja. Ett par rosa, de här rosa ridtajtsen från Elfstrands. Och sen så en grön väst och sen ska jag ha typ ett par rosa sliv. Ja, ni har ju sett i videon vilken outfit jag kommer ha. Så jag ska också packa ner. Och är det något mer? Jag vet inte. Jag kommer också packa med mig ett par vita ridbyxor. Ifall det blir avslutning så kan jag ju ta typ ett par vita ridbyxor, en svart tröja och något schabrak som jag har i stallet. Så de ska jag packa med mig. Och sen ska jag också packa med mig ett par svartgråa ridstrumpor. För alltså, jag har ju allt stall. Jag har hjälm, väst, chaps och ridskor och allt sånt där. Men mina chaps håller på att gå sönder. Så om de går sönder ännu mer och kanske inte kan användas längre så tar jag med dem här i nattfall. Sen så tar jag med mina uhippkläder. Så först den här kjolen då. Ifall vi ska rida ut så kan det vara skönt att ha den så att det värmer lite. Och sen så jackan, alltså det här brukar jag använda som stalljacka för att den är så varm och skön. Så ja, den här om, den här jackan ska jag också ha med. Så det ska jag packa ner nu. Nu så har jag också packat min necessär här. Så jag tänkte visa lite vad det är i den. Och då är det lite så här tvålar om jag ska duscha, vilket jag antagligen ska. Så då är det ett, en så här duschshowergel, ett schampo, ett balsam och det är så här luktar Fuji Green Tea. Och om dusch eller så här kroppstvålen skulle ta slut så har jag den här med mig också och den ska lukta typ Moringa. Sen så har jag med mig en body butter i Fuji Green Tea. En deo från Rita Alls. Lite hårsmoddare ifall jag behöver sätta upp håret. En hårborste. Och sen så har jag bara en tandborste och en tandkräm med mig. Och ja, jag ska packa ner det i min IKEA-kasse. Nu så tror jag att jag har packat allt faktiskt. För jag har ju alla mina hjälm och väst och alla ridgrejer och sånt i stallet i mitt skåp. Så jag tror jag är klart packad. Och imorgon får jag ställa klockan på 7 för vi ska vara där 8. Astidigt, men det ska bli så roligt. Om ni gillade den här videon så glöm inte att likea, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!